Tjena och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Hammarby karriär lägger vägen till SM-guld. Idag så är det dags för avsnitt nummer 21. Dags för två nya matcher i hopp om att säkra vår serieledning. Och som ni såg i förra avsnittet, alltså avsnitt nummer 20, om ni trycker på det där i-et där uppe i hörnet just nu så kommer ni till avsnitt nummer 20. Om ni inte redan har sett det, gå in och kolla det innan detta avsnittet så får man en lite bättre bild av hur det går här nu i sluttampen i Allsvenskan detta året. Men som ni ser i den allsvenska tabellen just nu så har vi inte det där säkra greppet om serieledningen. Vi har alltså bara en poäng ner till Göteborg, en poäng ner till Kalmar, två poäng ner till AIK, två poäng ner till Norrköping och tre poäng ner till Helsingborg. Så det är riktigt tätt i toppstriden fortfarande. Det är tre omgångar kvar. Så nästa match är riktigt viktig. Vi möter Åtvidaberg. De ligger på en elfte plats. Så där bara ska vi ta hem tre poäng. Så innan jag startade inspelningen av detta avsnittet så ändrade jag faktiskt lite i laguppställningen. För att vi har inte spelat alls bra på de senaste avsnitten. Eller de senaste matcherna med detta laget vi hade innan i alla fall. Så jag satt in Seivason igen. Jag vet inte varför jag inte använt honom. Förmodligen för att han var skadad så var han nere på reserverna. Så jag har missat att sätta in honom igen. Vi ska även kolla om Kristoffer Olsson är skadefri. Nej, det är han inte. Han är fortfarande skadad där nere på reservlistan. Så vi sätter alltså Sätra på bänken som var där innan. Sen har jag även bytt ut vänsterbacken till Silverholt från Batan. Han är ju trots allt en rating högre. Jag har ingen aning varför jag aldrig använt honom innan. Jag har även bytt plats på Johan Persson och Filip Haglund. Se om det kan hjälpa till med någonting. Och sen har vi Söderqvist på högerkanten, Roniel på vänsterkanten. Och sen börjar vi faktiskt med Tankovic som striker här nu. För jag kollade skytteligan. Och det är faktiskt Tankovic som är vår skyttekung. Det känns inte som det. Han var ju skadad jättestora delar av detta karriärläget. Plus att han är ett nyförvärv typ hälften in i Allsvenskan så var han helt ny. Trots allt vår skyttekung och med i toppen på skytteligan. Så eftersom Kalulu är lite weak, han är ändå 60 rated nu. Så kommer vi börja med honom på bänken och byta in honom i halvtid. För då kommer försvararna vara väldigt slutkörda. Och då kommer han komma dit med sin grymma pace och bara sputta förbi allihopa. Så vi har ändrat lite i laguppställningen i startelvan. Så förhoppningsvis så kan detta ge oss några extra poäng här nu i sluttampen. Och hålla oss kvar, ta ett större grepp om serieledningen. För att sedan vinna SM-guldet. Så vi går in i dagens första match som är mot Åtvidaberg. Och hoppas kunna ta tre poäng här nu. Vi kör det gröna kittet idag tycker jag med Hammarby. Och Åtvidaberg får den blåa med klassiska röda strumpor. Så vi går in i matchen. Det kommer regna tyvärr. Men nu kör vi, kom igen. Åtvidaberg börjar med avspark. Det ska inte vara några problem i denna matchen. De är fulladdade med fitness och energi. Så detta ska gå vägen. Vi ska ta hem tre poäng. De ligger på en elfte plats. Med detta motståndet ska man bara ta hem tre poäng. Annars är man ingen värdig serieledare. Så kom igen nu Hammarby. Nu kör vi. Det är riktigt bra konstringsläge här nu. Kom igen Silverholt. Nyinbytte vänsterbacken. Ta skottet. Han bränner den. Han bränner det där läget. Kom igen Silverholt med ännu en chans. Vilken chans han fick i 15:e minuten. Det där kunde varit 1-0. Det borde varit 1-0. Kom igen Tankovic. Han är offside. Det är lite sikt att det är vänsterbacken som kommer i de där lägena. Man vet ju att ytterbacken tar de bästa avsluten. Inte på FIFA i alla fall. Men vi har en chans i alla fall. Det är härligt. Domaren. Vi får ett ganska bra frisparksläge här med Kennedy tror jag. Jag tror jag går på mål. Kennedy med frisparken. Kom igen. Åh, han lägger den i ribban men den går utanför sen. Ta skottet då, kom igen, någon. Ja, det är 1-0. Han trycker dit den, riktigt weak avslut där. Alltså shit, vilken tur. Klockan står på 22-22. Och vi leder med 1-0. Riktigt grym frispark från Kennedy. Ribban och sen ner på mållinjen. Tyvärr inte innanför mållinjen. Och det kommer ett riktigt dåligt avslut som jag har ingen aning hur det där går in. Seivason, han är tillbaka. Och han presenterar sig med ett mål i 22 minuten. Underbart, kom igen nu kör vi. Riktigt härlig passning, Johan Persson. Kom igen, visa att du har lirat i Mjällby. Johan Persson kommer igenom, tar skottet. Och det är straff. Domaren, det där ska vara straff. Det där ska ju vara straff 10 gånger av 10. Jag tog skottet och han kapar ju mig. Hur är det där inte avblåsning? Hitta in i mitten. Underbart. Johan Persson, tar skottet nu då. Det är bra skott ändå. Målvakten kan inte hålla den. Det är halt, det regnar. Där blåser domarna för halvtid. Vi leder alltså med 1-0, vilket är riktigt härligt att gå in i halvtid med ett ledningsmål för en gångs skull. Nu tänker jag så här, det är dags att byta in Kalulu på topp. Han ska visa sin pace här nu. Han ska pacea förbi allihopa i Åtvidabergsförsvaret. Vi ska utöka vår ledning och vår serieledning. Så nu kör vi, kom igen. Här har vi honom, pace abuser. Kom igen Kalulu. Kom igen. Finessa in den i bortre. Ja, han sätter dit den. Det är 2-0. Han verkligen trycker sig förbi varenda försvarare i detta anfallet.
Och han lyckas ta sig hela vägen och sätta den också in i krysset. Det där är riktigt snyggt gjort av honom. Riktigt starkt faktiskt för att vara så lågt ratad. Han har inte jättemycket physical, vilket brukar märkas. Men där verkligen visar han vilken hjälte och kämpe han är. Han sätter i 2-0, det är underbart. Bort med den, härlig räddning Rinne. Han sätter dit kvitteringen tänkte jag säga. Han sätter dit 2-1. Det där var väldigt tur att han fick in den på planen igen. Och att han kom i så bra läge där och satte dit den returen. Men han reducerar in i matchen. Vi leder fortfarande dock med 2-1. Så förhoppningsvis så kan vi hålla i detta och ta hem 3 poäng. Underbart spelat. Kom igen nu Söderqvist. Vi kan stänga denna matchen här nu. Invänden i bortre. Där har vi det. 3-1. Måns Söderqvist fixar målet i 77 minuten. Nu borde detta vara ganska så säkert att vi tar hem 3 poäng i denna matchen. Men vi ska hålla ut. Vi ska inte släppa in fler mål. Vi kanske kan hinna göra ett mål till. Kom igen. Varför visslar jag? Han lägger den i ribban. Kunde vara ett mål. Bort med den. Och vilken räddning av Rinne i slutminuten. Riktigt snyggt. Och där blåser domarna av matchen. Vi tar hem en säker vinst med 3-1 mot Åtvidaberg. En riktigt bra match jämfört med förra. Dock bara 38% bollen av fortfarande. Men det beror förmodligen på att vi lirar på den svåraste svårighetsgraden. Vi har i alla fall 9 skott, 8 på mål. Så vi är väl förtjänta den här 3-1-vinsten tycker jag. Och vi ska ta en titt i den allsvenska tabellen sen gå in i dagens andra match. Som ni ser så ligger vi fortfarande på första plats såklart eftersom vi tog 3 poäng. Vi är uppe på 52 poäng just nu. IFK Göteborg bara 1 poäng bakom. Norrköping 2 poäng bakom. Det kan bli en riktigt tuff toppstrid det här. Men vi kommer alltså lira den 29:e omgången här i detta avsnittet. Därefter var en match kvar av hela denna serien. Och därefter är det avslutning av detta Hammarby karriärläget. Vägen till SM-guld. Förhoppningsvis har vi SM-guldet då. Och det kommer alltså bli i nästa avsnitt. Men vi har en match till att lira idag. Och vi kör några träningar, sen går vi in i den matchen. Både Filip Haglund och Stefan Bartan har gått med på mina kontraktsförslag. Vilket är sjukt nice. De andra som är utlöpande här bryr jag mig inte om. Eftersom vi ändå inte kommer fortsätta med detta. Så vi går in i dagens andra match som är mot BK Häcken. De ligger på en 8:e plats i den allsvenska tabellen. Spelarna har laddat upp sig inför den här matchen. Det är 29:e omgången. Därefter är det bara en match kvar i denna säsongen av Allsvenskan. Och hela denna serien som jag sa tidigare. Så 3 poäng i denna matchen är sjukt viktigt. Och om Göteborg tappar poäng hade det inte heller varit fel. Men vi drar in i matchen här nu. Vi ska ta hem 3 poäng. Vi ska göra vårt jobb. Sen får vi se hur det går. Kom igen nu direkt från avspark. Vi kör alltså samma laguppställning som i första matchen i detta avsnittet. För det fungerar riktigt bra faktiskt. Mycket bättre än tidigare avsnitt. Så nu kör vi. Måns Söderqvist direkt från avspark. Han kommer i bra läge direkt. Han kommer i bra läge direkt. Måns Söderqvist, vad ska jag ta vägen? Han vänder och han finessar in den i bortre. Han sätter dit 1-0 efter 2:40. Vad händer? Vilken start. Det är underbart att se. Måns Söderqvist, vilket initiativ direkt från avspark. 1-0. Jag trodde faktiskt jag skulle sakna Darlow mer än vad jag gjort. Men Rinne har presterat sjukt bra i alla matcher förutom den första typ. Men det är tur att vi inte saknar Darlow i alla fall. Som vi inte kunde förlänga med då. Som spelade typ första halvan av detta karriärläget i mål. Vi går in i halvtid. Det står 1-0. Det är sjukt nice att vi leder matchen fortfarande i alla fall. Det har inte hänt så mycket sen målet faktiskt. Lustigt nog. Vi går upp på lite offensivt här nu. Vi måste göra mål. Härlig passning till Tankovic. Ta skottet. Oh, han räddar den. Vilken räddning han gör. Det där kunde varit mål. Alltså. Jag kommer ge Tankovic lite extra speltid i denna matchen. Vi slänger alltså inte in Kalulu från halvtid som vi brukar göra. Utan vi lirar med Tankovic fram till 70:e kanske. Så vi kommer in med lite pigga ben där i slutminuterna bara. Härlig räddning från Rinne ännu en gång. Bort med den. Bort med den från straffområdet. Han missade den i 67:e. Det där var riktigt farligt läge faktiskt. Det är snart dags att byta en Kalulu också. Lite snabba pigga ben uppe på topp. Men kanske Tankovic kan få någonting gjort här nu innan han blir utbytt. Söderqvist hittar Tankovic. Ohoho! Han gör mål i 70:e precis när jag tänkte byta ut honom. Riktigt snyggt 2-0. Vi kanske ska lira med han hela matchen. Jag tror faktiskt vi gör det. Han är ju som sagt vår skyttekung. Vi måste ge han lite extra tid här nu. Det är bara en match kvar efter denna. Tills denna serien är över. Härlig passning till Tankovic. Det är riktigt snyggt. Kan han få göra ett mål till? Och skyttekung Tankovic. Målvakten rädda. Ja, men det är ändå bra chans. Det är bra chans. Vi får en hörna. Vi går härifrån med 3 säkra poäng. Vilket är underbart att se. 2-0 vinner vi med. Fortfarande väldigt lite possession har vi de här matcherna. Men det finns inte så mycket vi kan göra. Man of the match. Måns Söderqvist 8,5. Med ett mål i alla fall. Och en assist. Vilket är helt underbart från en högytter. Så yes, vi går in och kollar den allsvenska tabellen. Och sen så avslutar vi dagens avsnitt. Fick precis ett mail och Kristoff Olsson är tillbaka från skada.
Skriv i kommentarsfältet om ni vill att jag ska köra med honom i sista matchen för detta jädra handbollsmatch mitt i alltihopa. Okej, så jag fick precis besked i min inkorg här med mina mejl att Kristoffer Olsson är tillbaka från skada. Skriv i kommentarsfältet ja eller nej om ni vill att Kristoffer Olsson ska spela sista matchen för Allsvenskan, för hela denna säsongen, för hela denna serien. Förmodligen kommer han ersätta Johan Persson eller Filip Haglund. Vi får se vad ni tycker, det är ni som får bestämma det beslutet. Och vi fortsätter köra med samma offensiv såklart. Måns Söderqvist, han briljerade från början till slut i dagens sista match, vilket var helt underbart att se. Som sagt, skriv om ni vill att jag ska köra med Kristoffer Olsson på sista matchen för denna säsongen, serien och hela detta karriärläget. Antingen ska han ersätta Johan Persson eller Haglund, skriv det också i så fall vilken ni tycker. Så yes, vi går in och kollar i den allsvenska tabellen och sen är det dags att avsluta dagens avsnitt. Alltså detta kommer bli så sjukt intens. Vilket avsnitt ni måste se fram emot alltså. Avsnitt nummer 22 kommer bli galet. Vi lirar 30:e matchen, alltså sista för hela denna serien mot Malmö FF. De ligger på en fjärde plats. De kan inte ta SM-guldet, så de kanske spelar lite sämre för att jag ska få 3 poäng. Vem vet? Men vi har Göteborg, Hack i Hell tillsammans med IFK Norrköping som fortfarande har chans på SM-guldet. Och det kommer bli riktigt spännande. Som ni ser så ligger Malmö då på en fjärde plats. Och det betyder att det är riktigt bra motstånd i den matchen. Och vi har haft trubbel mot... lite trubbel på sista tiden mot lag som har varit ganska långt ner i Allsvenskan faktiskt. Så vi har ingen aning hur det kommer gå i matchen mot Malmö FF. Förhoppningsvis kommer jag vinna den. Och förhoppningsvis så kan annars Göteborg eller Norrköping tappa poäng. För i så fall har vi SM-guldet, boys. I så fall har vi SM-guldet. Vilket är målet med hela denna serien. Tack för att ni kollade idag. Lämna en tummen upp om du gillar dagens matcher. Och se fram emot nästa avsnitt som kommer avsluta allt det här. För detta året i alla fall. Vi får se om det återkommer på FIFA 17. Men jag kommer i alla fall starta någon sorts ny serie på Ultimate Team istället här nu när detta tar slut. Som jag sa tidigare får ni inte glömma att kommentera om jag ska använda Kristoffer Olsson inne på innermittfältet i sista omgången mot Malmö FF. Är han stabilare än Johan Persson eller Filip Haglund? Ingen vet, han är tillbaka efter skada i alla fall. Det är upp till er nere i kommentarsfältet. Glöm inte att gilla, 40 likes hade varit sjukt uppskattat. Prenumerera på min YouTube-kanal om du inte redan gör det. Följ även mig på min Twitch-kanal. Jag lämnar alla mina länkar ner i beskrivningen till min Twitch-kanal. Där jag har över 1200 följare just nu. Jag har även min Instagram, Snapchat, Twitter, ja, you name it. Det får ni lära er från och med nu. Läs alltid beskrivningen innan ni kollar på en video eller efter ni kollar på en video. Så. Sverige spelar handboll. Allt för idag. Vi ses i nästa video. Ha det bäst. Tjena.